Idag möts världens FN-länder i Paris. Målet är att på 2 veckor komma överens om ett nytt globalt klimatavtal. Efter flera fiaskoartade toppmöten är förhoppningarna nu ganska högt ställda och många av världens viktigaste ledare är på plats, som ni kan se här när Barack Obama hälsar på Frankrikes president Hollande. Även många företagsledare är på plats i Paris, för ett nytt klimatavtal skulle förstås också vara viktigt för näringslivet, och företagen har en allt viktigare roll i Parismötet än vad de haft på tidigare möten. Med mig har jag Anders Wijkman, ordförande i miljömålsberedningen, men också långväg inom det här området, bland annat som EU-parlamentariker och i decennier framförallt varit engagerad i miljöfrågor och även varit på plats på många toppmöten naturligtvis. Håller du med om den här bilden som har målats upp i media, att förhoppningarna är ganska högt ställda inför det här Parismötet? Det verkar finnas en sån förhoppning. Jag tror att de flesta är medvetna om att det här får inte misslyckas. Sen är alltid frågan, vad är ett misslyckande och vad är ett lyckat möte, vad är ett lyckat resultat? Problemet kan man väl säga är att det vi hade hoppats på för 6 år sedan i Köpenhamn, och som då inte blev någonting, det var ju ett legalt bindande avtal där man inte bara gav löften om utsläppsreduktioner utan faktiskt åtaganden. Det här ska vi göra. Och det skulle kollas upp efterhand. Man diskuterade även sanktioner. Nu är det frågan om så kallad pledge and review. Man ger löften. Och när vi räknar ihop de här löftena så räcker de ju inte alls för att klara det mål som man då har satt upp, nämligen att undvika att medeltemperaturen på jorden ökar mer än 2 grader. Och 2 grader är mycket. Så det är någon slags, jag tycker inte att det är ett mål, det är snarare en smärtgräns. Så att ur den aspekten kan man säga att det här kommer inte att bli någonting som lyckas. Men det man kan hoppas på det är att det skapar en plattform, en ram, för att sen steg för steg gå vidare. Och det är det jag hoppas då ska hända, och att sen en massa olika aktörer, inte bara regeringarna, ska kunna göra saker som är smarta och som leder framåt. Vi ska återkomma till det, Anders, om en stund. Men med oss nu har vi i Paris faktiskt EFN:s medarbetare Katrin Marçal, som är på plats under det här toppmötet. Hej, Katrin. Hej, Pontus. Ja, vi har pratat här om att det råder en ganska stor optimism i försnacket inför det här stora mötet, att lite nu jäklar stämning. Stämmer det överens lite om hur du känner där när du rör bland folk? Absolut. Vi befinner oss på Svenska Handelskammaren på deras konferens här med stora delar av svensk näringslivselit och drottningen här bakom oss. Och det är optimistisk stämning, och man är väldigt mån om att säga att det här är inte Köpenhamn. Det är också många företagsledare på plats, mer än vad det brukar vara på de här toppmöten. Vad skulle du säga, hur går snacket bland dem? Känns det som att det är viktigt vad man kommer komma fram till här? Absolut, och det är den stora förändringen som många säger har sen Köpenhamns toppmötet, är att just hur företag har engagerat sig i klimatfrågan. De är här, det är väldigt viktigt för dem att vara här. Man har märkt de effekter som klimatförändringarna har haft under de här åren. Jag pratade med IKEA här tidigare, som säger att är man ett globalt företag, då måste man vara här, för att det här påverkar ens affärer överallt. Och de ser ju redan de har mycket verksamhet i utvecklingsländer, och där påverkar från klimatet väldigt stort, så det är jätteviktigt för dem att vara här. Tack så hemskt mycket, Katrin, som kommer vara med oss och göra flera inslag från Paris. Håll utkik på vår sajt. Tack så mycket. Ja, Anders, nu hörde vi här även där nere på plats är det stora förhoppningar, och en orsak till den här ganska stora optimismen är att man har valt en lite ny strategi inför det här toppmötet. Man har gått runt och frågat olika länder, vad kan ni bidra med? Man har frågat företag, vad kan ni bidra med? Tidigare har det kanske varit lite mycket top-down, man har sagt att det här ska ni klara av. Är den här nya strategin en viktig del, tror du, av att optimismen är på topp? Jag tror att man lyssnade även tidigare, men man har en annan approach. Man har ett annat sätt att närma sig frågan, och nu är det inte en uppdelning längre mellan rika och fattiga länder, utan syftet är ju att faktiskt alla länder ska göra någonting. I Köpenhamn talar man väldigt mycket om att ja, den fattiga världen måste komma med här, men det skjuter vi lite grann på framtiden. Nu är man överens om, tycks det, hoppas jag, att alla ska göra någonting. Men en huvudfråga, och den kommer nog vara en väldigt stor stötesten här, det är hur mycket den rika världen är beredd att släppa till i form av pengar. För vi har ju förorenat atmosfären, eller gjort av med en väldig massa fossila bränslen som har lett till att mer och mer har ansamlats. Och nu när många fattiga länder ska börja modernisera sina ekonomier så kan de nu inte göra det på samma sätt.
De bör inte använda billigt kol som de kanske har i sitt eget land, utan de ska använda teknologier som är lite dyrare, i alla fall i form av investeringar. Och då måste naturligtvis vi hjälpa till. Va? Och det har varit en riktig stötesten. Och det är fortfarande en stötesten. Ett land som Indien verkar tveka ännu i det längsta om man överhuvudtaget ska skriva på, därför man tycker inte att den rika världen har gjort tillräckligt. Det är oerhört intressant, just spänningarna mellan den rika, och det är mycket det rika och fattiga världen, det är mycket som har legat i last tidigare förhandlingar. Det är ju så att världen har levt väldigt mycket på det här Kyoto-avtalet. Det skrevs nytt 2012 efter Doha-mötet. Och det intressanta är att egentligen är det bara den europeiska delen som har bindande mål. Resten av världen har icke-bindande mål. Och så har vi då USA och Kanada som i Kanadas fall har dragit sig ur helt enkelt. Och i USAs var det George Bush då som ändrade ett Clintons beslut så att man inte ratificerat det här Kyoto-avtalet. Och då är återigen förhoppningarna att nu ska det bli bindande. Du var inne lite på det, Anders. Är det en sån central fråga? Det kommer inte bli bindande i form av att de här löftena blir bindande. Utan vad vi kan hoppas på är att ramverket blir bindande. Att man kommer överens om att mötas igen om 3-5 år. Utvärdera hur det går och sen i de allmänna formuleringarna i det här avtalet är överens om också att man måste steg för steg skärpa målsättningarna, utsläppsreduktionerna, om inte utvecklingen går som man hoppas. Vad är rimligt då, om det gäller konkreta siffror att hoppas på? Vad är ditt drömscenario eller ditt rimliga scenario? Ja, alltså, det finns ju en så kallad kolbudget. Vi vet ungefär hur mycket mera koldioxid och växthusgaser totalt vi kan släppa ut för att ha en rimlig chans att klara att undvika att gå över de här 2 graderna. Den här smärtgränsen jag talade om. Och det ligger på ungefär 900 miljarder ton koldioxid. Ungefär. Och med nuvarande utsläppstakt så har vi förbrukat det där på någonstans mellan 20 och 30 år. Så det innebär ju att om vi inte börjar nu minska radikalt så skulle vi i princip sätta tvärstopp 2035 eller något sånt där. Så den svåra utmaningen är ju att hitta en väg ut ur det här som är tillräckligt snabb. Varje år vi förskjuter att börja jobba på allvar, och det gäller ju framförallt länder utanför Europa som inte har gjort särskilt mycket hittills, så ackumuleras ytterligare utsläpp och de lever kvar där i atmosfären. Så det är mycket svårare att börja 2020 än 2015 till exempel. Just det. Vi ska titta på en centralt land i det här, naturligtvis Kina. Och dels så har ju de pekats ut som en bov i förhandlingarna. De har inte varit så pigga på att komma överens. Men också naturligtvis för att Kina sedan 15 år har varit en gigantisk orsak till att koldioxidutsläppen i världen har faktiskt ökat. Medans andra industrialiserade delar har faktiskt lyckats hålla det i schack ganska bra. Och det här, vi har en annan graf som visar också, tycker jag, eller text ska jag säga. Och det här är ländernas egna mål då, där USA och Europa, EU har satt ganska tydliga mål hur man vill minska utsläppen, medan Kina då, de vill vända, så att de vill börja minska först 2030. Och det här är ju ganska intressant. Och man frågar sig Kinas roll här. Kommer de bli mer medgörliga? Har de med rätta pekats ut som den här onda boven i tidigare förhandlingar som i Köpenhamn till exempel? Ja, nej, det tycker jag inte. Alltså, jag tycker att den rika världen har väldigt länge sprungit ifrån sitt fundamentala ansvar. Vi har i alla fall sedan slutet på 80-talet varit relativt överens om att här finns ett problem. Innan dess var klimatforskningen väldigt lite utbyggd. Så då kan man säga att då visste vi inte vad vi gjorde. Va? Då använde vi väldigt mycket olja, kol och gas, och det var bra för våra ekonomier. Vi behöver energi. Kina ligger ju 50-60 år efter i moderniseringsprocessen. De har fortfarande ett antal 100 miljoner människor som lever i väldigt fattiga förhållanden. Indien likaså. Så det går ju liksom inte att peka finger på dem som kommer sent i moderniseringsprocessen, utan vi måste faktiskt titta på oss själva. Så när de säger att nu är det vår tur att uppleva den här tillväxten, ja, de gör rätt i det, tycker du? Ja, alltså, de har ju en poäng där, och inte minst därför att vi lever i en global ekonomi där det är våra stora företag som pumpar ut och säljer sina produkter. Och de är ju byggda på en logik som hittills i alla fall
har inneburit väldigt mycket fossila bränslen. Så att vi måste göra annorlunda både här och där. Och jag tror att om inte vi börjar och visar upp ett annat exempel, visar dem att man kan faktiskt ha en hygglig levnadsstandard, man kan få komfort utan en massa koldioxidutsläpp, då tror jag inte det här kommer att lyckas. För att ytterligare belysa det du säger, Anders, så har vi en ganska intressant graf som visar just ett annat centralmått. Och det är ju förstås koldioxidutsläpp per capita. Och då ser man ju hur världen, det är den här röda stapeln i mitten. Det är där snittet är, och det beror ju på naturligtvis att så otroligt många människor lever i de länder som släpper ut ganska lite för att de ligger efter utvecklingsskalan. Sverige är faktiskt precis där på gärdsgården, så vi klarar oss bättre. Det här är de territoriella utsläppen, det är de fysiska utsläppen i landet. Just det. Men sen har ju det hänt att både i Europa och USA och även i Sverige så har ju väldigt mycket av den här tunga industrin och industriproduktionen har ju flyttat, inte minst i Kina. Så Kina har ju blivit lite av världens verkstad. Och då kan man säga att om vi fortfarande använder samma prylar men de tillverkas någon annanstans, ja, då slipper vi koldioxidutsläppen i vår statistik. De ligger någon annanstans. Så vi måste ju se att allt det här hänger ihop. Men tycker du företagen, vi kan väl gå över och prata lite om just företagens roller här, för den är ju centralt, och man har ju pekat på det mycket inför Parismötet att de har en nyckelroll. Det är många företagsledare på plats och så vidare. Gömmer de sig lite bakom? Svenska företag är ju ganska bra på att säga att titta vad Sverige släpper ut lite, men de har ju en otroligt mycket mer, precis som du säger, fabrik, inte minst lågkostnadsländer som öststaterna och Kina. Har vi snappat upp hela den trenden eller har vi bortsett från den? Alltså, man kan inte generalisera vare sig om politiker eller om företag. Det finns ju de som är jättebra och ligger i framkant. Jag menar, Unilevers Paul Polman, han är en gigant tycker jag. Han visar hela tiden vägen och han gör väldigt mycket bra saker. Och det finns även företagsledare i Sverige som ligger i framkant. Och sen finns det de som ligger på den andra sidan och stretar emot, inte minst företag som är väldigt starkt kopplade till fossilindustrin eller som använder mycket fossila bränslen. De tycker att det här är väldigt obehagligt, för de måste ju faktiskt göra om väldigt, väldigt mycket mer än kanske IT-företag eller andra, för vilka det här inte spelar så stor roll. Men visst är det så att det är ett litet skift i världen där många företag nästan är bättre än länderna själva. De sätter upp väldigt ambitiösa miljömål, de följer upp dem. Nu ska vi inte generalisera precis som du är inne på, men det är en ganska intressant skifte. Och även någonstans snappas det upp här inför Paris. Det är nödvändigt att så sker, och jag tror att mer än länder så kommer vi att få se exempel på städer, företag, regioner som kommer att försöka gå före. Och tittar du, det var The Business Week hade för någon vecka sedan en tablå som visade ett antal stora städer som var mycket, mycket mer ambitiösa än de länder där de finns. Så att jag tror att vi kommer att se en sån utveckling, och det är oerhört bra. Men man ska inte komma bort ifrån att ett samhälle är ju mer komplext när det gäller att minska utsläpp än ett enskilt företag. Ett samhälle ska ta ansvar för allt, inklusive jordbruk. Jordbruksproduktion är svår. Där finns metangas, lustgasutsläpp som inte har med fossila bränslen att göra. Väldigt svårt att bli av med. Så att alla måste gå åt samma håll. Och att företagen gör det är jättebra. Och du kan ju se nu att kombinationen av Tyskland som valde att satsa på sol och bra solenergiteknik har gjort att kostnaderna har gått ner så här. Och nu plötsligt, jag menar, om vi hade suttit här för 6 år sedan, hade solel inte varit ett alternativ för annat än de absolut mest solrika länderna. Nu är det ett alternativ även här uppe, därför att kostnaderna har gått ner så mycket. Och det visar ju då att enskilda företag, Musk och hans Tesla, det är ett annat exempel. Han håller ju på att revolutionera mobiliteten. Att företagen är viktiga för miljön, det vet vi. Men hur viktigt skulle du säga att Parismötet är för företagen? Vad förväntar du dig i kanske nya krav och nya regler som verkligen kommer påverka dem i deras verksamhet? Ser du något sånt? Jag tror att de företag som förstår att det här är allvarligt, de vill ha ett så bra avtal som möjligt i Paris. För då skapas en spelplan i stora delar av världen som går åt det här hållet. Och då kommer de också att
ha en benefit av. De kommer ha något positivt av att ligga i framkant och erbjuda lösningar. Det där är intressant, för många svenska företag pekar just på det behovet av några globala tydliga regler, bland annat som en gemensam koldioxidskatt. Finns det väldigt många svenska företag som vill se. Tror att det kommer ske? Eller är det helt naivt att tro? Tyvärr får vi nog inte en gemensam koldioxidskatt. Varför ligger det så långt borta? Därför det finns alldeles för många länder som tycker att det är för tidigt. De tycker inte att deras länder har råd. Du vet, i många länder fortfarande subventionerar man ju olja och bensin. Det kostar mindre än världsmarknadspriset. Om du kommer till Egypten eller till Iran så köper du en liter bensin för en krona liter. Så att det finns ju den typen av problem. Och sen har du ett land som typ USA där det har varit omöjligt att överhuvudtaget höja en enda skatt de senaste 8-10 åren. Därför republikanerna har bestämt sig att vi vill inte ha skattehöjningar. Möjligen kan man hoppas på att vi får en rörelse åren efter Paris där man ser att kanske skulle man kunna acceptera en skatt där man tar in skatten och sen inte staterna använder pengarna i sin egen verksamhet utan man delar ut det. Just det. Proportionellt till alla medborgare. Då får man en så kallad revenue neutral skatt. Och det tror jag man skulle kunna tänka sig. Och det vore ju fantastiskt om det gick. Det där är oerhört intressant. En stark rörelse som man kan följa. Jag tänkte på många svenska företag, de slår sig för bröstet att de är ganska duktiga på miljöarbete och gärna därför ser en sån här mer tydliga globala regler så att det blir rättvisa spelregler, just för att då underförstått att de skulle tjäna på det eftersom de har kommit så långt. Har de en poäng där slutligen, Anders? Har svenska företag kommit långt att man skulle tjäna på tuffare globala regler? Att de skulle på vissa områden har öka konkurrenskraften? På vissa områden har vi företag som ligger absolut i framkant. På andra områden tycker jag inte vi har det. Vad är du imponerad av? Jag var i London häromdagen och där säger de att green tech-delen av ekonomin växer med 8-9% om året medan ekonomin i stort växer med 1-2%. Jag vet inte vad siffran är i Sverige, men jag tror inte vi har en så hög tillväxttakt i de företagen. Jag tror att vi lite grann lever på gamla lagrar. Vi har haft väldigt mycket bra miljöteknikföretag. Men jag tror att det skulle behövas ett bättre samarbete mellan stat och näringsliv. Jag tror offentlig upphandling skulle kunna sporra smarta lösningar genom att handla upp, helt enkelt ställa kravet i en upphandling. Vi vill ha en lösning på det här problemet. Inte handla upp en specifik produkt utan en lösning, en funktion. Jag tror många i näringslivet väntar på det och jag hoppas att den nya regeringens upphandlingsproposition som kommer om några månader att den ska innehålla just det. För att det här klarar ingen ensam. Va? Det är så stora nya omställningar det är frågan om. Så att där måste stater och företag gå samman. Tack så hemskt mycket, Anders, för att du kom hit och delade med dig av det här. Smått hoppfull låter det som i alla fall inför Parismötet. Måste jag... Min sammanfattning av det. Det går ju inte att vara pessimist. Och det finns absolut möjligheter. Och teknikutvecklingen de senaste åren har givit så mycket. Så att det vore tragiskt om vi inte utnyttjade det. Mm. Tack så hemskt mycket. Och tack också för att ni har tittat. Håll utkik på sajten efter nya avsnitt av Nyhetsrummet. Ha det bra. Hej då.